Här är han på väg in här nu. Får det inte vara en lång kille i åldern eller? Har vi någon längd här att kolla? Taggar ut. Han har med sig huvudkortren. Martin Lodin som vi känner allihopa. Var med länge i gamet. De har alltså samma utrustning som i B-klass, eller hur? Jajamän. Men reglerna är ju annorlunda. Regeln du, är kan, ju... du kan repetera någon gång. Det var alltså... Jajamän. C-klass är ju när du är mellan 16 till du fyller 18 år. För att få igång våra fighter så tidigt som möjligt att lära sig. Så det är absolut inga slag eller sparkar ansiktet. Det kan låta tråkigt, men tänk på att killen är 16 år. Men, som jag har sett innan på C-klass, det är nytt sedan 2 år tillbaka. Det smäller riktigt bra med lowkick. De här killarna kan leverera lowkicks. Kan jag lova er. Ja. Så. Ja, detta är ju väl dokumenterat att man vet att kropparna är inte färdigbuxna på en 16-åring. Och framförallt är det ju nackmusklerna man pratar om då. Du har ju inte stabiliteten i huvudet riktigt ännu så. Farligt med huvudslaget. Ja. Nu kommer Emilio. Det var lite mer livat här bland publiken nu. Han kommer in med Jemmel och Leo. Han ser ju väldigt avslappnad ut. Ja, så mycket han har bajsat så är det ingen som binder upp den kroppen nu. Ja. Leo i kepsen bakom där. Kommer gå main card matchen. Kväll. Vi får se här. Jag har inte så mycket om Fit for Fight-killen. Han är 1,80 lång. Det är hans första match. Och Emilio är också hans första match. Och är 1,80 lång också. Jag tror att Emilio hade lite problem med vikten. Men som en good fighter Jakob är så sa han varsågod. Jag bjuder på de 300 grammen eller vad det var. För det ska bli en match. Ja, det är ju rätt. För kommissionen vill inte man ska hålla på och banta den rollen. Nej, precis. Man får inte basta, nej. Va? Väger du 68 ska du inte banta den 65 och får du köra 70. Ja, jag det tycker är det är bra. Jag tycker det är helt rätt. Innan vi hade några, när jag tävlade så blev det extremt mycket bara en kamp innan kampen, ja. Mot sin vikt. Och jag tycker inte det är intressant. Nej, det är inte bra i den åldern. Och det är inte bra för någon egentligen. Det har inte med... Framförallt på amatörnivå. Men vi vet att det är jättefarligt att hålla på så mycket. Nu är vi igång. Emilio i rött och Jakob i blått från Fit for Fight. Icon, det är ett derby. Båda är avvaktande här. De väntar. Första lowkicken på insidan är gjord av Emilio. Lite taekwondo-tekniker kanske. Ja. Vi har ju en liten, jag tycker jag ser en taekwondo-stand. Lite ja, väldigt på brett, Jakob, raka ben. Strikekicken är ju taekwondo. Väldigt stark spark. Vi ser. Det måste vara väldigt gott att kunna köra det här också och slippa vara orolig för huvudslagen och sparkarna. Är det en standardstor bur? Den är inte standard. Väggen är 3, så den är 6 meter gånger 6. Den är rymlig ändå tycker jag för att vara i Europa. Ja. Lite större så ska vara lite... Han sätter den sparken hela tiden. Ja. Där kom första knät. Nu måste du fortsätta här. Nu ser vi hur... Oj, det var nära. Mm. Och kroppslag, knä. Nu kommer det bli en nedtagning här. Jakob trycker upp Emilio. Vad ska Emilio göra härifrån tycker du? Han behöver få ner vikten så att hans höft inte blir kontrollerad. Han kan sänka sin höft och jobba upp med högerhanden och vrida runt så han kan ändra positionen helt. Men där fick han inte bort höften och en fin nedtagen singelägg. Eller singelägg, ja det kan man säga nästan. Vi ser här. Vi ser om man kan passera till side control. Halva ronden är ju gjord här. Och i mina ögon så leder ju Jakob i... Ja, han fick ju nedtagen så då får han ju den. Och så sina frontkicks. Ja, har ju varit, han har ju hållit honom. Det är ju han som har bestämt avstånd och allting. Mm. Helt rätt. Vi får se om han trycker sönder här eller vad som händer. Ja, kan han... kommer sidechoken här, vet du. Precis. Om han kan, där kommer den tillbaka. Allan, kan han få in sitt högerben, Jakob, där och trycka ut så att han får riktig side control? Alltså han trär in sin högerfot i
under knät på pappa. Där ja, ja han är på gång, men det är väldigt ja, är snygg gång, John Belli. Han här över till Mount nu, han fick dra ut benet här nu va. Där kom den! Åh, här är Mörster! Perfekt tajmad. Ja. Ja. Nu får han ju tänka att han lägger handen i Emilio där nu. Nu kommer han bara bli puttad. Det vill se om 20 jag... sekunder kvar, nu får han ju akta triangeln här nu. Ja, han får ju akta triangeln här Emilio. Den kommer här nu. Och du tittar ja, i taket tittar. Eller drar därifrån. Ja, bra försvar. Bra försvar. Så, det är 10 sekunder kvar. Och så går vi på. Jakob, ja, han ramlade över han nästan. Ja. Han var lite missnöjd under Jakob där med slämmen. För slämmen får du ju inte göra i C-klass va? Jo. Får man slämma? Det är samma ja. Som i... Ja, för Jakob var lite missnöjd tror jag där. Vi får se vad domaren säger. Vad händer om han skadat dig? Nu får de ju kolla vad han har ont än. Nej, jag tror det är exakt. Men det här skulle de kunna. Nu hoppas vi var... Vad skulle du sagt till Emilio? Om du hade varit hans coach? Han måste gå in nu och dominera. Framförallt inte låta Jakob bestämma avståndet. Utan han måste komma runt hans frontkick. Och ta tag i benet på honom. Ta tag i benet, dra en singellägg. Driva framåt. Och vara den som trycker in honom mot bukanten. Får en nedtagning. För nu har Jakob fått 2 nedtagningar. Ja. Där du gått rätt bak på ryggen på Paparizou. Och det, du förlorar poäng på det. Det är tanktapp. Så han måste få en nedtagning. Och försöka få ett avslut skulle jag säga. Ja. Det är ju det avhängigt. Okej, okay, han kan ju inte kämpa för 2 nedtagningar. Nej. Nej, det är ju en nedtagning avslut som det handlar om. Dominera, framförallt inte låta Jakob bestämma avståndet. Utan han måste komma runt hans frontkick. Och ta tag i benet på honom. Ta tag i benet, dra en singellägg, driva framåt. Och vara den som trycker in honom mot bukanten, får en nedtagning. Mm. För nu har Jakob fått 2 nedtagningar. Ja. Där du gått rätt bak på ryggen på Paparizou. Och det, du förlorar poäng på det. Det är tanktapp. Så han måste få en nedtagning och försöka få ett avslut skulle jag säga. Ja. Det är ju det avhängigt. Okej, okay, han kan ju inte kämpa för 2 nedtagningar. Nej. Nej, det är ju en nedtagning avslut som det handlar om. Dominerar han den här ronden så är det hans. Men blir det lika så är det över. Ja, det är en lik, om det är lika rond så är det Jakob som tar det. Jajamän. Vi bara hoppas att coachen har bangat på här nu ordentligt. Så han får rotationen här Emilio. Nu är vi igång. Han upp på bryggan. Nu sitter han riktigt tufft där. Oj, oj, oj. Han kopplar fint Jakob där. Måste han steppa ut om han vill komma här. Oh, Anaconda-rollen kommer. Nu måste han ihop emot det. Det är neck crank och det är inte tillåtet. Eller vad blir det? Ligger han nacken där nu så är det inte tillåtet. Har han tappat den? Ja, han sitter här. Han tappat den i mount. Så, det var väldigt nära. Här vill man inte sitta i A-klasse. Han sträcker ut honom fint. Mm. Se vad han jobbar på. Han surfar ut honom som vi kallar det. Kör surfan. Vi får se om han tänker nu. De här sekunderna när man ligger här känns ju väldigt långa. Det gör det även om man ligger över. Man väntar bara på den där varningen. Aktivitet, ja. Aktivitet. Ska se vad han tänker göra nu. Nej, det är svårt. Han vill upp. Han har en väldigt fin ingång till giljotin. Mm. Och rullningen, glidrollen där. Anakondan till, ja det var snygg transition. Mm. Det är ju det man vill se de här matcherna. Ja, det är jättekul att se. Den hade garanterat suttit också om inte de här förbaskade handskarna. Ja. Det är ju något fruktansvärt irriterat. Man är van att rulla utan så går man upp och tar den. Ja, det är hemskt. Man och så har man de här handskarna i vägen. När man vet man kunde tagit han. Ja, det är hemskt att försöka dra en triangel med benskydden och hålla på. Ja, det är så mycket saker i vägen. Ska vi se om man kan jobba upp lite. Han kan ju kvar alltså. Vågar han så kan han ju jobba upp på en hög, sätta sig högt under och sen dra armbar eller triangel. Ja. Men han ser mer bekväm ut med att surfa honom. Mm. Men man kan ju inte göra mycket från surfen. Du kan liksom inte uträtta någonting. Men det är som, nu ligger Emil och jobbar. Har han bara legat helt still? Inget har hänt. Ja, där. Är du säker? Oj. Och så måste han ut. Akta armen. Ja, där. Oj, vad snyggt. Han följer med till ryggen. Ja, där är det över. Nu är det över. Var riktigt djupt den. Du måste jobba på händerna. Han jobbar helt fel. Yes. Han måste ner med överhanden. Dra hans överhand. Han somnar. Där var han färdig. Nej. Där var det. Domaren avbryter. Helt rätt. Jag är helt ledsen. Du hade ingenting. Ja. Och det var 30 sekunder kvar. Istället för blusrypen så är det bättre. Det är bra.
Jättebra killar. Sånt som händer. Ja, vi såg ju faktiskt ganska många teknik. Från taekwondo-bakgrund, eller karate. Ja. Kört det. Och sen bara kört lite submission. Ja. Blandat ihop det. Ja. Det funkar det. Ja. Det är stående gamet. Ja. Ja, i det, när det inte är, när det är C-klass så... Det behövs inte nej, mer. Nej, precis. Det handlar om att våga komma in. Ja. Nu är det bara hoppas att båda killarna fortsätter. Ja, ja, vad kul. Blå ringhörna från Fit for Fight. Jakob Underström! Gött, då är vi igång. Vi är igång och så... Alltså det var... Nu är jag så hypad för det är så himla kul när man känner igen båda killarna. Ja, ja. Och sett lite utveckling på dem. Att bara gå upp gör ju att man blir stolt och glad. Ja. Det är inte många 16-åringar som går upp i slutändan. Inga frågor på ingång. Mustafa här från Kaisho. Som jag tittar här på pappret så har han 0-0 i record. Han har ingen match. Och hans, ska vi se här nu, hans motståndare från Fighter Center, det måste vara Gladius. Han har en förlust. Så det här kan vara en bra match, får vi hoppas. Det är 50,6 kilo och B-klass. B-klass tar sig lite grann från C-klassen, nu från Göteborg. Så skillnaden är nu, nu får de slå och sparka i ansiktet, men de måste träffa med den mjuka delen av handsken. Ja. Får inte göra backspinning eller någonting och träffa med undersidan eller sidan eller, vad blir det? Inte armbågen men underarmen. Då är man diskad. Den mjuka sidan på handskarna. Åh, då kommer de rosa handskarna kom. Ja, jag var kom. De var tunga då. Ja. Detta är ju de lite tjockare handskarna också. Är det 6 eller 8 os, vad är det? Det vet inte jag. Är det 2 eller 4 på proffs? De har ju blivit väldigt mycket bättre. När vi höll på så hade vi de här shootfighting-handskarna. Slayer! Slayer de var beknyta, inget ja. Tumskydd. Nej, inget tumskydd och knyta. Och i princip så hjälpte de ju ingenting. För att paddingen var på fel ställe. Så i princip så slog man bara med knogarna. Var det August egna märke? Jo, det var August. Jag tror det. Jag tror han hade det, Slayer. Ja, för det var alltid Slayer. Ja, det blev väl så. Det ser ut vad snabba killar detta. Ja, det är ju en lätt viktigast. Det ska vara som blixtar. 56,7 kilo. Här kommer. Oj, oj, oj. Fighter Center som kickar här har en förlust i bagaget. Ja, fin, vi ser ju fin boxning här på Mohammadi. Den, den var en... Kolla här, aj, det är vi nere direkt. Fin nedtagning till side. Han satsar hårt på sin höger där resa och hamnade rätt i... Då händer det. Ja, det är lätt att fånga upp. Det är oftast i början av matchen så jag upplever att man satsar allt på ett slag och så kommer man... Det handlar, man är övertaggad. Ja. Man vill få den där lucky punchen. Och så plötsligt blir man nedtagen så vet man knappt vad som händer. Ja. Jag jobbar fint där högt, försöker komma under den här. Oj, ja, snygg uppfinning. Det är det jag sett. Det går så fort i den här vikten. Oj, en fin att gå in med en uppförkant där. Oj, överhängande. Ja, farligt att backa så som resa gör där. Utan att flytta fötterna. Fötterna måste gå före huvudet. Ja. Ja, lite. Båda killarna upplever jag har en ganska hög haka. Det är ganska exponerat på båda killarna. Ja, snygg duckning och fin timing. Nu har han dubbla andra killar. Nu får vi se. Nu är vi... Oj, huvudet nästa. En liten judokast kan man säga så. Absolut. En nackswing där. En sån där muskelgrej vi tycker om. Igen. Sånt man inte får göra på träningen. Precis, och där kommer det. Oj, mitt framför oss här nu. Och Neon Belly kan han få till. Det är lurigt. Jag skulle inte gå Neon Belly. Nej. Framförallt inte gå så här nära. Inte när han har cagen där. Inte cagen och inte gå mount i alla fall. Men det är bra. Jag skulle jobba med att få in hans huvud, resas huvud mot buren nu. Så att han inte ligger med och trycker mot buren där. Så vi får eller in mot buren. Få in den ner lite grann så han lugnar ner sig och lägger till tryck. Vi kan se om man har något att jobba på. Om man vill jobba på lite. Jag tycker att han kan skala av hans huvud där, Mohammadi, och få till en
En vad ser vi? Något här vågar sätta upp sig en brottarhållning ungefär nästan. Ja. Vi ser nu, han går upp här igen nu. Jag tycker ju att oh, det lockar det jag vill se. Ja, ah, det när det håller runt. Ah, oj, där kommer giljotin. Nu rycker vi ner där. Ja. Nej, oj oj oj. Det såg nästan ut som man hade den giljotinen. Han släppte och ville slå. Alltså. Ja. Det vet du ju också när det är nya killar. De vill ju så jättegärna få en lock. Ja. Där försökte jag att lyfta igen den. Nu kommer den. Nu kommer den, nu kommer den igen! Det är en liten brottare eller judokille i grunden här ser vi. Grejen är ju att det är svårt att följa upp på ett sånt kast. Du kommer ju så fel. Ja, du kommer brottning fel, slutar väl efter det. Och judo är det väl, vad heter poänget? Ippon eller någon. Ja. Då är det färdigt. Ja, precis. Kommer du fel så suger han ju ryggen direkt om du inte får en dålig höllning. Det är 10 sekunder kvar. Det här blir... Nej. Nu är lite avvaktning. Kastens vinnare. Vi hörde det kända klocket av ett knä mot en susp. Jag vill inte tänka vad sånt lägger det. Ja, men det var okej. Okay. Ja. Så. Det här var bra. Ja, det var... Det här var bra med de kasterna. Det gör så mycket alltså. Ja. Så den tog han ju hem ronden. Ja, för kasterna var ju riktigt bra och lite rallarsvingar på det. Ja, jag tycker om vi ska försöka kritisera lite här som vi ska göra, för det är ju våran position här, va. Yes. Så jag tycker de är ganska upprätta båda två. Ja. Vilket gör att de hamnar ofta mage mot mage. Mm. Vilket du kan inte utnyttja så mycket, du kan inte göra så mycket därifrån. Jag vill se mer en redighet. Jag vill veta om de sjunker lite i stansen. Jag vill få att de ser lite argare ut, ner med hakan och inte bara svinga med raka armar. Nej. Utan jag vill se det. Jag skulle vilja se mer. Jag skulle säga 1, 2, 3 slag. Håll kontroll, sen en nedtagning. Mm. Nu är det 1, 2 slag och sen vet ingen vad vi är. Men det är som du säger, de står för rakt upp. Ja, de står för rakt upp, och när du börjar svinga armarna då så tappar du balansen och sen kan vad som helst hända. Man vill ju, det är väldigt sällan i de här B-klasserna att man ser någon dominera en hel rond. Mm. För att man har inte den stabiliteten och närvaron. Nej. Men vi ska se nu kanske de inte är så nervösa. Och det svåra finns här för de här killarna. Lägger ena killen i huvudspark, då känns det nästa kille nästan tvingad. Jag måste också visa att jag kan huvudspark. Och så blir det något sånt spel ungefär. Ja, boxningen som ger mig allt. Jag har alltid sett att det kan jag boxas så får jag sparka. Ger mig allt. Det är boxningen som öppnar upp för nedtagningar. Det är boxningen som behöver sparka. Det är boxningen som öppnar upp för nedtagningar. Det är boxningen som behöver sparka. Så får du resten. Börja med sparka. Oj, det är som alltid. Nu får du resten. Nu smäller det på bra. Oj, oj, som alltid. Fin nedtagning. Nu smäller det på bra. Men det är fin nedtagning. De tog inte så mycket smällarna med nedtagningen, de kändes nog, tror jag. Det är ju inte samma massa, så man kan ofta bli förvånad hur mycket de här små killarna står för. Man kan ofta bli förvånad hur mycket de här små killarna står för. Vi har tagit par med mattor, och sen är det väldigt mycket mattor här. Jag tyckte att vi var så gammal att rulla på detta. Så låg vi, vad heter det, låga 50 mm matta här. Och sen det är lite godare. Det är en 50 mm matta här, och man var på sådana här tävlingar. Ja, det är lite godare. Scrambla förbi där, han håller kvar benet. Trycka ihop han lite här nu. Casho är ju en väldigt gammal klubb också. Tuffa killar kommer där. Casho är ju en väldigt gammal klubb också. De vet ju hur man tränar hårt. Tuffa killar kommer där. De har ju en stadig ström med bra fighters hela tiden. De har en stadig ström med bra fighters hela tiden. Casho har fyra killar med dem här. Det är säkert mer. Casho har fyra killar med dem här. Vi har ju bra driv här från det känns roligt om åkte. Vi har ju bra driv här från Mamadi. Han låter ju inte. Vi ser om vi kan få en nedtagning. Han är fast och breddad och fin där nu, vet du. Han sitter lite han vinner matchen på det här med sitt huvud där, men ingen. Han låser ju upp han. Han vinner ju matchen. Han kan poppa ut huvudet bakåt där. Då har han ju ryggen. Ja. Men han kan poppa ut huvudet bakåt där. Då har han ju ryggen. Kvar här nu. Vi släpper bara där. Han här och fiskar upp den. Kvar här nu. Han dubblar också. Han här och fiskar upp den. Sjunker ner och kommer lägre. Han dubblar också. Kan han sätta sig och rycka bakåt där? Han har ju fått flera. Sätta sig och rycka bakåt där. Men inte lyckats. Han har ju fått flera. Han dubblar också idag. Men inte lyckats. Han måste komma ner och kontrollera höften. Och vi får inte greppa i buren. Och vi får inte greppa i buren. Men som jag säger, det är nya killar. Ja. Var det dubbla fingrar. Men som jag säger, det är nya killar. Ja. Mm. Och det är många hållningar i staketet, men det är... Alltså, får du inte hålla i staketet, det är svårt. Men
Det är väldigt mycket alltså, för att hålla i staketet. Jag har blivit nere, men jag har hållit i staketet och haft tårna emellan. Säkerhet. Ja, det är gör ont alltså. Jag har hållit i staketet och sen är det inte schysst mot motståndaren. Det gör ont alltså. Sen är det inte schysst mot motståndaren. Oj! Några få sekunder kvar. 15 sekunder. Oj! Att sidekick har blivit så populärt nu på sista. Ja, det var ju nästan tabu att göra förr. Att sidekick har blivit så populärt nu på sista. Ja, det var ju nästan tabu att göra förr. Det här är riktigt bra alltså. Det här var det över. Ja, en fin match. Det här var jag bra. Tycker det, här var det, över. Det var ändå väl klart att Mohammad tog den här. Det var ändå väl klart att för nu är vi på B-klass. Vi snackar B-klass, de ska visa teknik. För nu är vi på B-klass. Vi snackar B-klass, de ska visa teknik. Hade domaren sett lite mer på Faktcenter, killen. Hade domaren sett lite mer på Faktcenter, sitt bredvid oss. Det var fem eller sex gånger han har lite mer där, sitt bredvid oss. Ja. Hade du varit lite mer där, minuspoäng minst. Ja. Så hade du ganska mycket fasthållning. Minuspoäng minst. Ja, men vi har ingen instant replay. I sammanhanget spelar ju inte det någon. Dominerar ju i princip hela matchen. Mohammadi var... Hade han förlorat hade spelat roll. Då hade i princip då hade det spelat roll. Men vi får se, det finns mycket domar missar. Då hade det spelat roll. Men vi får se, det finns mycket domar missar. Jag tycker Dana White sa en väldigt bra sak det är när det. Folk man kan ju, klagar jag på domar. Jag tycker Dana White sa en väldigt bra sak när folk klagar på slutet domar, när du inte har knockat. Domar beslut när ja, men, du har ju själv chansen som fighter att inte göra det här till en bedömningssport. Du har ju själv chansen som fighter att inte göra det här till en bedömningssport. Om du gör det här till bedömning. Till ja, då kan man som helst hända. Konståkning, bedömning. Ja, då kan man som helst hända. Helt rättigt. Ja, helt rättigt. Helt rättigt. Nu, ja, helt rättigt. Det är 1-0 i rekord. Det man ska göra från det här är... Det är 1-0 i rekord. Det man ska göra från det här är att man ska liksom... Grabbarna ska gå ifrån, börja träna ut efter vad de tycker de var dåliga på. Och sen gå en träna ut efter vad de tycker de var dåliga på. Och en match till, detta är inte och sen så. Och en match till, inte slutet. Och en match till, detta är inte slutet. Det här handlar om att gå upp och våga göra det här. Sen om du har fem förluster och våga göra negativ rekord. Sen om du har...